Då säger vi välkomna till Virkesstudion. Jag heter Per Hedberg och med mig har jag... Jag heter Carl-Johan Moberg. Och Virkesstudion görs som vanligt i samarbete med föreningen och tidningen Skogen. Håll dig uppdaterad och läs på skogen.se. Hur är läget hos dig? Det är lite kyligt den här sommaren tycker jag. Det har det varit och det har regnat en del och det är väl bra för växtligheten och även bra kanske att bromsa granbarkborren. Men annars så är sommaren väldigt bra tycker jag och hunnit med det där man vill göra på semestern. Fälla lite trä och slå lite hö. Själv då Per? Du som är skogsmästare, hur kommer jag kunna se på årsringen i granen att det här var 2020? Förmodligen kommer vi se det att den har växt lite bättre än den har varit så pass... blött på vissa håll. Och det ser man ju även på en del toppskott när man ut och går nu redan, att de har satt bra fart. Och det kan man bara se om inte granen blivit uppäten av granbarkborrarna, och det behöver man hålla utkik efter också. Ja, verkligen. Sen går ju granbarkborren är ju oftast de här träden som är lite stressade och sådana saker. Men det ska man självklart hålla, och glöm inte fram och gå fram och titta på stammen. I veckan så släppte vi vår virkesprisindikator. Den är ganska spännande. Jag visar en bild på den nu. Och den visar väldigt tydligt att vi hade en kraftig nedgång under coronakrisen, alltså i mars och i april. Men i maj och i juni så var det väldigt kraftigt uppåt. Och vi ser en väldigt tydlig återhämtning. Vi kallar det för en V-formad återhämtning på virkesmarknaden. Och det är någonting som är väldigt positivt. Och vi ser nu att marknaden börjar komma tillbaka dit den var före krisen. Men vad tror vi om hösten, Carl-Johan? Vad ser vi framför oss egentligen? Ja, men här V-formade återhämtningen, det vill man ju se i alla grafer när man har genomgått någon kris, och det är ju jättepositivt. Samtidigt så ser vi ju att det är ju stort utbud på marknaden, både vad gäller timmer och massaved. Vi vet ju ändå att sågverken har gått betydligt bättre än förväntat. Men det är lite orosmoment just med massaveden där, att det är sånt utbud, och samtidigt så står en del verk inför det kommande underhållsstopp. Som man dels har flyttat lite framåt på grund av att man inte kunnat göra det innan då med corona och reparatörer och hela den biten. Ja, jag tycker det är intressant, för coronakrisen synliggör ju också att södra Sverige är väldigt exponerad mot marknadsmassa. Sen har vi Mellansverige väldigt exponerad mot tryckpapper, tidningspapper och så vidare. Går betydligt sämre. Medan norra Sverige har vi så att säga kartong och massa igen då. Så det går väldigt olika delar av Sverige också. Ja, det där är ju jätteintressant för att titta på, för vi ser ju att det med det minskade resande av oss människor så har ju faktiskt förbrukningen av tryckpapper gått ner. Vi har inte köpt den där tidningen på resebyrån eller pocketboken på flygplatsen. Men däremot ser vi att förpackningsindustrin går betydligt bättre. Och jag som tillhör en av de få som ändå prenumererar på en tidning, men jag tycker man nästan märker att den blir bara tunnare och tunnare tidning också. Där går det åt mindre papper. Det kan man liksom känna i handen också. Ja, jag fick en sån här inlevelse att den tidning jag läste som när man bodde hemma, som jag läste nu när jag var på semester, det var ju att det var inte två delar längre utan var bara en del. Ja, det är bara en sån sak. Du, i veckan har vi kunnat läsa om att lönsamheten i skogsbruket sjunker också. Och det beror på att kostnaderna stiger snabbare i skogsbruket än vad virkesintäkterna ökar. Vad tycker du man kan göra åt det här, och hur bör man resonera som skogsägare för att skydda sin lönsamhet? Den är ändå viktig för oss. Den är jätteviktig, och kollar man då på hur markpriserna har utvecklats, och det har vi ju även fått information om när vi har haft våra skogskvällar med Ludvig & Company, det är ju att markpriserna ökar ju, medan som du precis nämnde nu så går ju lönsamheten ner, och här gäller det att hela tiden jobba aktivt med sin affär vad gäller virke. Hela tiden vara på och se och hitta den bästa affären. Ja, för man ser det dels då krymper så att säga. Resultaträkningen krymper eftersom resultatet krymper, medan balansräkningen ökar eftersom värdet på fastigheten ökar. Och det gör ju att, så att säga, avkastningen på skog sjunker i dubbel bemärkelse, och det är väl inte riktigt positivt kan vi tycka. Nej, verkligen inte. Leta köpare brett, konkurrensutsätt virket och se till att nå den som betalar bäst för virket just nu. Nej, men det är alla gånger så. Och sen måste vi också tänka på att en lönsam skog bygger också på att vi har lönsamma entreprenörer där ute som är med och hugger. Så är det verkligen. Nu är det ju en spänd väntan inför kvartalsrapporterna från skogsbolagen. Får vi se hur de har klarat coronakrisen. Är det så att man vill ha en kvartalsjämförelse hur det går för skogsbolagen, men också få våran virkesprisindikator, då kan man skriva till oss på virkesstudion@virkesborsen.se eller info@virkesborsen.se. Det är vilket som.
Hörru du, Karl-Johan, vad ska du göra mer i sommar nu då? Ja, men det som blir nu det är ju att vi på Virkesbörsen är ju självklart igång och jobbar. Så om firman har hjälp med någon annons och sånt bitarna så är vi behjälpliga. Men Ja. sen så har vi också tänkt se till att bada en hel del och vara ute i skogen. Själv då? Jag ska återvända till min trädgård. Det finns mycket att ta tag i. Det som du säger, det har vuxit otroligt mycket i år. Så det blir väl både röjsåg, gräsklippare och motorsåg tror jag. Det blir nog fullt upp. Det låter inte helt dumt det. Och som sagt var, ni som är skogsägare, se till att gå i skogarna, ut och titta efter granbarkborre och se till att driva skogen framåt. Bra. Med det tackar vi för idag, Carl-Johan. Ha det så gott så hörs vi snart igen. Det gör vi. Tack så mycket. Hej. Hej.